Hej allihopa! Välkomna tillbaka till ännu en video där vi pratar om att utbilda och hålla kurser virtuellt via någon typ av videoplattform. Och idag så tänkte jag att vi ska prata lite om virtuella bakgrunder, vad jag tycker om dem och vad jag tycker att du ska göra helt enkelt. Så för enkelhetens skull så kan jag väl bara säga att jag gillar inte virtuella bakgrunder särskilt mycket. Jag tror i början av pandemin så var de fantastiska, alla jobbar hemma, det är stökigt, det är kaosigt och jag har full förståelse för att man använder dem. Och sitter du i en situation på en plats där du inte har något annat alternativ, det går inte att skapa någon som helst bakgrund, så förstår och respekterar jag att du använder den virtuella bakgrunden. Men för dig som håller kurs, så faciliterar lärande, så vet det fasiken om jag tycker att du ska ha en virtuell bakgrund. Speciellt inte om du inte har en riktig green screen bakom. Och den största anledningen är att det distraherar dina kursdeltagare. Så faktumet att ditt hår försvinner och kommer tillbaka, att dina öron och hörlurar försvinner och kommer tillbaka, att saker liksom kommer in i bild och så försvinner och är suddiga och helt plötsligt så händer något. När du viftar med händerna så ser man en bit av rummet helt plötsligt. Det är lätt att bara fastna i det och sluta lyssna på vad man säger. Så, vad gör jag istället? Som ni ser här så har jag ju byggt upp en bakgrund och tidigare i en annan video som jag länkar här uppe någonstans så visade jag hur min videobakgrund är upphängd. Nu ser vi ungefär, om vi tänker, ska vi se, så. Halva det här är den. Det här är saker som hänger på min bokhylla. Så det här är väl en av tipsen jag skulle säga. Alltså åk till en tygaffär eller köp en gardin eller någonting. Du kan köpa superbilliga gardiner på typ Tradera för 30 kronor som är fräscha och fina. Och sen med hjälp av lite klämmor och tejp och vikter och vad du nu använder, lite beroende på om du har husdjur eller barn, så behöver du vara olika mycket försiktig med hur du fäster det här. Men fäst det till exempel på en hylla. Så ta någonting som du kan sitta bakom men som kanske är jättestökigt och häng upp någonting bakom. Så jag menar, det optimala är ju om du har en vägg. Jag har inte en enda tom vägg i min bostad där jag bara kan säga här ska vara min videobakgrund, här får vi inte stoppa någonting, den måste vara fri för alltid. Det går inte. Mitt hem ser inte ut så. Men det kanske inte funkar för dig att ställa en gigantisk ställning mitt i rummet heller. Så att häng någonting på något du redan har är ett bra tips. En annan sak du kan göra är att köpa en budgetvariant av det här, vilket är typ en klädställning. Alltså om du tänker man åker till IKEA eller något annat varuhus och köper en sån här portabel ställning för att hänga galgar på. Extremt lätt att plocka isär, extremt lätt att ställa upp. Det, några klämmor, en gardin, något annat tyg. Ställ det bakom dig och så kan du sitta typ var som helst. Om du har svårt att få in det i skärmen så kan du gå till min video om att filma med OBS. För där visar jag hur du kan använda OBS som din virtuella kamera när du håller kurs. För via det så har du ju möjligheten att zooma eller beskära bort de delar du inte vill ha med. Så det är en lösning du skulle kunna använda för att beskära bort de delar som då inte täcks av vad det nu är du har hängt upp bakom dig. Så. Någonting annat som kan vara värt att tänka på är att skrynklor syns jätteväl i de här eländiga rummen. Så att kan vara värt att fundera på. Om du har möjlighet att lägga någon typ av belysning som inte är direkt på dig utan direkt på bakgrunden så kommer det se snyggare ut. Men inte lika viktigt. Det viktigaste är att dina kursdeltagare kan fokusera på innehållet i kursen, vad ni pratar om och inte på hur dina öron försvinner och kommer tillbaka ur bild. Jag ska tillägga att det här inte gäller dina deltagare.
Du kan inte ställa den här sortens krav på dig själv som deltagare eller som kursledare på dina deltagare. Om de har en virtuell bakgrund och deras öron försvinner fram och tillbaka så behöver du klara av att leva med det. Men du är kursledaren. Du måste hålla liksom en nivå till. Så. Det är ett hårt liv. Om du tyckte det här var användbart, intressant, kul, distraherande från den hårda verkligheten eller någonting annat så är du supervälkommen att prenumerera eller och trycka gilla. Tror du någon annan behöver det här tipset? Har du en kollega eller vän vars hår och öron försvinner väldigt ofta? Då kanske du kan skicka den här videon till dem som ett vänligt sätt att säga jag tror att du behöver lösa det här. Det enda jag kan fundera på är när dina hörlurar kommer komma in och ut ur bild.